Jag valde att gå ett år på teamträningsskolan för att få en inblick hur det är att jobba i en församling. På teamträningsskolan får jag en möjlighet att växa som människa. Jag har länge haft en längtan att få vara med och utforma gudstjänster. Och det är så nice att jag får utvecklas och växa i det som jag tycker om. På teamträningsskolan får jag möjlighet att växa som människa. Jag får praktik i en församling där jag får arbeta med barn och ungdomar. Jag får även studera Bibeln och lära mig nya saker på skolan. Det är en väldigt bra blandning av praktik och teori. Och jag lär mig väldigt många användbara saker inför framtiden som ledare. Jag har länge haft en längtan att få vara med och utforma gudstjänster på ett annorlunda och kreativt sätt. Under mitt år på teamträningsskolan får jag möjlighet till detta, då jag är en församling och får vara med i arbetet kring gudstjänster. Och jag får komma med mina tankar och idéer. Detta ger mig möjlighet att utveckla i de gåvor som jag har. En fördel med teamträningsskolan är att man inte är ensam, utan man är en hel klass som gör praktik samtidigt. Det innebär att man har vänner som gör exakt samma saker, som förstår man går igenom och som man kan bolla tankar och idéer med. På teamträningsskolan får man chansen att lägga ner ett helt år inför Gud. Jag får se hur det är att jobba och arbeta i en församling, samtidigt som jag får hänga med massa härliga människor på fritidsgårdar. Och det är så nice att jag får utvecklas och växa i det som jag tycker om. Jag valde att gå ett år på teamträningsskolan för att få en inblick hur det är att jobba i en församling utan att ta på mig det ansvaret det innebär att vara anställd. Och det får jag verkligen göra. Jag får teoretiska verktyg av skolan att omsätta i praktiken så att jag kan utvecklas som ledare.